Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag är vi i Blädinge, det blev inte Alvesta, det blev Blädinge istället. Det visste jag inte förrän tills nu typ. Ja, idag är vi i Blädinge och jag har inte börjat göra en look gömmer sig. Det var väldigt länge sedan sist, ni fick se en look gömmer sig. Här är Blädinge, ja. Tillbaks igen och där bak också om man kan gå. Ja, sen är det gallar. Nej, en grind här. Ja, så är det. Och huset där borta, ni ser. Där. Ja. Har du uttryckt så att det inte kommer någon? Så nu gömmer jag ju mig i en video. Ja. Så är det. Alltså någon sak här. Någon sån gräsklippare eller någonting. Jag vet inte. Ja, så här ser det ut. Det svarta huset. Black House över det. Ja, så är det. Det var länge sedan. Sen, det är som rockringar där. Så att jag tror inte det är rockringar. Tror jag inte. Nej, så är det. Ja. Och så är huset där borta, ni ser. Ja, så är det. Jag tror det var någon där. Gud vad rätt jag blev. Ja, så är det guys. Så är det. Lite mössa. Man behöver lite mössa nu. För det är lite småkilt fortfarande. Men det är rätt mycket skönare. Och spade här och... Här, en gång så sa vi att vi var här i, men det, vi sa att vi var här bakom, men vi råkade säga att vi var här i. Jag måste en gång när vi gjorde en vlogg här för några år sedan. Så gjorde vi en sommarvlogg och sen satt mormor här någonstans. Någonstans här i området. Ja, så är det. Yes, så är det lusthuset. Yes. Och sen växthus. Yes, greenhouse. Ja, men då får jag tacka för att ni som tittar på denna look. Men så säger jag, gilla och kommentera. Prenumerera, spring på och dela så missar ni alldeles säger. Det var bäst. Hej då.